Runt om i världen finns det sjukt många läskiga attraktioner. Och idag ska vi kolla på de 10 läskigaste i hela världen. Det är allt från sjukt höga attraktioner till långsamma berg- och dalbanor och attraktioner uppe på hustak. Så nu sätter vi igång. Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag ska vi reagera på de 10 läskigaste attraktionerna i hela världen. Den här videon är från Coaster Studios, vilket gör några av de bästa berg- och dalbanevideosen. Men det här kommer bli sjukt läskigt, så jag tänker vi hoppar in direkt och börjar med nummer 10. These are the 10 scariest rides that I've ever ridden. And I want to start things off with Pigeon Forge, Tennessee, Mountain Monster. Mountain Monster is actually a complex... Såg ni det där, vad som hände? Vi tar replay. Kolla där, man hänger ju bara på... Tennessee, Mountain Monster. Vad Mountain släpper Monster de? is actually a complex... Kan det där vara säkert? Jag har aldrig satt med den där. made up of a couple different rides, including a drop tower and saddle swing. så jag But ser this glad is ut. the main headlining attraction. It's kind of similar to a sky coaster, except you're actually sitting in a seat, strapped in. They tilt you forwards like a dive coaster, and then release you, and you plummet to the ground, dangling from cables. I think what makes this so scary is the fact that the restraints are pretty minimalist. We're talking about some pretty tight seat belts. The fact that it forces you to look at the ground, and that you know cables are the only thing preventing you from dying. It's definitely an awesome thrill that I recommend checking out. Jag hade aldrig åkt den där. Aldrig. Och det här är bara 10:an. Vi fortsätter vara till 9:an. At the number 9 spot, we have what was at one point the world's tallest starflyer, but it's the tallest starflyer I've ever done. This is the one down in Orlando. Är det en slänggunga alltså? De har ju den på Gröna Lund. Det verkar vara som Eclipse då. Fast det här ska vara världens högsta. Jag vågar inte åka Eclipse. And I've done this one countless times. It doesn't get me quite like it used to, but it still puts me a little bit on edge. I don't know if I'm quite at the level where I'll put my hands up while riding this thing. Oof. I'm still holding on. This thing's about 450 feet tall. So it's absolutely enormous. And you're hanging from chains. And while I know that they're perfectly safe... Ja, jag håller med han helt. När man åker med de kedjorna i en slänggunga, det är någonting speciellt med det. Det är inte som någon som helst annan attraktion. Man bara känner sig inte säker. Jag klarar inte av slänggungan. It's again one of those things that plays with your senses. It makes you feel like something could go wrong at any time. But let me tell you, the views are awesome. The ride experience is great. It's super long. I always have a blast on this thing, but it does... Ja, jag kan hålla med lite där också. Alltså det är ju fin utsikt, men man kan inte riktigt njuta av den. Jag åkte en sån här liknande i Tyskland på Plopsa Park. Jag kommer inte ihåg vad det heter, men jag kan väl lägga en bild på den. Jag hade nog inte gjort om det igen. Det är för läskigt. Doesn't mean it doesn't freak me out a little. At the number 8 spot is a ride that on paper shouldn't be terrifying at all. This is at a remote theme park in Japan. Hur är den här läskig? På riktigt. Hur är den här läskig? Det är en cykel. Det här är som Kaninlandsbanan. That I visited, and all it is a calm little bike ride along some track. It's roller coaster track, but it's completely human powered. There's no electricity or anything. Unlike the other attractions, what makes this one terrifying is that it does feel unsafe. There are 2 seats per car, and each one of them are positioned over the rails, so part of your body is just ever so slightly hanging outside the track, and you know that you could easily just jump off and you die instantly. Man har bara ett sånt litet säkerhetsbälte, ni ser. Ja, det är bara sånt litet. Då förstår jag ändå lite alltså. Men jag fattar inte hur den kan vara så läskig. Den slänggungan skulle jag vilja påstå mycket läskigare. Men man verkar ju ändå vara ganska högt upp på den. Instantly. And it plays with your senses even more when you go around this turn, Ja, when men you're i en djungel. super elevated, way off the ground. The track banks slightly outwards. It is so freaky. I was way on edge doing this thing. It was a ride that I didn't expect to freak me out, but I'm on this thing and I'm like, kolla på den pelaren. Den ser inte säker ut. Nej, den här är nog inte för mig heller. I don't know about this, guys. But I'm so glad I did it, and honestly, it's one of my favorite attractions I've ever done. Let's head to Las Vegas, Nevada for the number 7 attraction. Nummer 7. Den här har jag gjort en short på en gång förra året. Fortfarande ser sjukt läskig ut. This is Big Shot, which is an S&S drop tower on top of the Strat, formerly the Stratosphere Hotel. The actual tower is only 160 feet tall. 160 feet, hur mycket det är meter? Okej, så 160 feet är bara 48 meter, vilket betyder att den ser ju exakt ut som katapulten på Gröna Lund. Jag tror det är samma attraktion. Och denna är lägre. It's on top of one of the tallest towers in the world. So the total height is over 1,000 feet in the air. So 1000 feet, vad blir det? 304 meter! Jag är högre än Karlatornet. Då ser jag stopp där för mig, men det här blir ju sjukt högt. Fast det hade varit kul att åka den, men
Jag är lite höjdrädd. You are launched to the tippy top of this thing. And because of the way you're seated, you don't know how much higher you're going to go. So when you shoot up, you feel like you're just going to rocket straight off and then fall to the ground and you're going to die. It's already unsettling being at that top deck of that hotel. But then when you ride this thing, it's like, oh my gosh, this is absolutely insane. But you want to talk about a better drop tower. The Orlando Freefall at Icon Park. Yes, the same place that houses the Orlando Starflyer. Just recently built a drop tower. And this... Den ser inte så farlig ut. Det ser ut som ett vanligt fritt fall typ som var lika högt som atmosfär. Undrar varför den är läskig. Jag vill bara säga då att atmosfär är läskig också. Men den är också väldigt rolig. Så det här hade jag velat åka. Det är typ min favorit på Liseberg atmosfär. This thing is freakishly tall. It sits at ground level, so it plays with a different kind of fear than what Big Shot does. Big Shot messes with your head because of how high up you are. This plays with your fear because you realize how long of a fall that is. You drop and you're falling for an uncomfortable amount of time. Not to mention, the seats tilt about 30 degrees. Så lutar stolarna lutar ut. Vem har designat den här? Gud vad taskigt. This is a ride that is so thrilling. My hands sweat every time I ride it, but I love it. It's so good. Most drop towers don't freak me out, but this is one that does. Hur hög är den? Det undrar jag. Okej, den är 131 meter, vilket är högre atmosfär, men jag fick upp att någon dog på den som har stängt den. So now we made it to the number 5 spot. Let's go down the road to Kissimmee, Florida. And there's a lot of sky coasters out there, but by far the most thrilling one I've ever done is the world's tallest at Fun Spot Kissimmee. Now, is it the best sky coaster? Well, I haven't done Royal Rush at Royal... Jag hade aldrig åkt en sån här. Jag hade aldrig i mitt liv satt med en sån här. Det känns så osäkert. Gorge in Colorado. That one by far looks to be the scariest. But this one's pretty crazy. I mean, it's located directly over water, and there's a fountain right at the bottom that you feel like you're just gonna hit. Not to mention, when you're 300... Känns det inte som att den här borde välta? Alltså bara om det blåser lite grann, eller när man åker. Feet in the air, you're literally free falling and you're in a freaking suit. It's the same sort of fear of what Mountain Monster has, except for this, they just removed the vehicle. This is about as close to free falling as it gets without skydiving. For the number 4 attraction, let's go back to the Strat. They have a couple... Den här har jag också gjort en video på ju. Och den är på samma byggnad som den här katapultgrejen. Rides up there. We already talked about Big Shot. Let's talk about Insanity. And this might be the most perfectly named ride ever to exist. Because that's all you need to know. It's absolutely insane. Jag hade aldrig satt mig på den heller. Alltså, helt ärligt. Ta mig bort härifrån. Jag vill inte vara uppe på den byggnaden. Sit in these chairs, which, first of all, it's only a lap bar. So already, that's terrifying. It takes you out over the edge. And then it starts rotating. You're literally... Okej, helt ärligt. Var seriösa nu. Hade någon av er satt er i den här... För då är ni sjuka i huvudet. Då får ni kommentera det. Really forced to look down over 900 feet below you. I'm literally sweating just talking about this ride. Whoever designed this ride is a complete psychopath. You talk about a ride that's unsettling. I literally did this once and I was like, I'm not doing that again. It was that terrifying. Definitely one of the biggest adrenaline rushes I've ever had in my life. But it's only at the number 4 spot. We still got... helt ärligt, vilka är läskigare än det här? Got some crazy ones coming up. We've made it to our top 3. Let's go to Colorado. This is Glenwood Caverns Adventure Park. One of my favorite places. Vad är det här? Det är typ uppsvinget fast med bara 2 platser per sida. Är det där över ett stup? Har de byggt den över ett stup? Places I've ever been, and they have a ride that is so messed up. Nice. This is the Giant Canyon Swing. It's an S&S Screamin' Swing. 4 riders sit back to back, and depending on which side you're at, you either look straight down at the canyon below, or you get launched off the canyon looking straight up at the sky. And you know, you would think that the side where you're forced to stare straight down... Alltså jag hade velat se hur stort fall det var nere, hur stor himla stup det är. Scarier? It's not. The side where you're getting launched off is way freakier. This is a ride that absolutely made my heart race. I had the courage to do it more than Insanity. This is another one of those rides where I say whoever... Alltså frågan är hur bra bältet och sätet är, för annars tror jag hade kanske vågat åka denna. Jag hade gjort det, gubbar. Jag hade gjort det. Uppsvinget är lite läskigt, man sitter ju lite... det är lite sketchy, men jag hade vågat åka den här, tror jag. Whoever came up with this thing is messed up. You almost get more people watching it than riding it. But it's so photogenic. So if you go here, be sure to bring your phone, because you're going to want to take a lot of pictures. I spent a full day here, and I'm so glad my phone was fully charged. Okej, då går vi vidare till nummer 2. Det är bara 2 stycken kvar. And our number 2 attraction is one that you'll definitely want to capture the moment for. This is Pterodactyl at Cave of the Winds. So take Mountain Monster from... Vad är det här? De bara... Kolla, va? De har släppt ner dem för ett stup. Va? Take Mountain Monster.
Hur överlever man ens det där? From earlier and put it in a canyon. So before, where you're dropping towards Pigeon Forge, Tennessee, now you're dropping into a cavern below, and you think you're gonna hit the rocks on the other side. Oh, and did I mention this thing is also a lot taller? This is a 400-foot cavern. So yeah, you could like fit Dragster from top to bottom. And this thing plunges you all the Helt ärligt, hur har detta gått igenom säkerhetsinspektionen? Det ser ju livsfarligt ut. way down, gives you a real scenic look, but it's honestly kind of hard to focus on the view when you're like totally freaking out. This is another one of those attractions where I only rode it once. I'm so glad I did it, but man, it was terrifying. Ja, alltså helt ärligt, jag hade aldrig åkt. Jag hade inte åkt den en gång ens. Jag hade åkt den 0 gånger. Alltså, ta bort den här från mig, jag mår dåligt. I mean, yeah, probably. Hey, there's nothing quite like that first time ride. Once you did it, you feel like you can conquer anything. So why not do it again? Well, unless we're talking about our number one attraction. No way am I doing this thing again. Det är den här som heter då. Jag har gjort en video på den här också ju. X-Scream is our number one scariest ride. And it is the third and final attraction in Las Vegas, Nevada at the Strat. And I don't think I've ever been so stressed in my life than riding this. Alltså kolla ner där. Den här, det har jag sagt. Det här himlatornet, det här är också på det här himlatornet. Aldrig att jag åker upp dit, för jag hade inte velat åka den här skiten. Vem har byggt det här? Det är bara det här är riktigt psykopat. Riktigt psykopat-attraktion alltså. Jag blir arg. Thing. And it's so simple. We're literally talking about a seesaw, but they put it on top of a freaking building. So it tilts you, and then you start sliding forward, and you think you're just gonna fly straight off the tower down to the ground below, and you're gonna be dead. This is the one of the most psychologically demented attractions in the world. I only rode this once. I sat in the front row by myself, and I thought that was it for me. So if you learned anything from this video, if you want to get terrified, go to the Stratosphere Hotel in Las Vegas. They literally had 3 of the 10 attractions on here. And they even have a 4th. You can jump off the Stratosphere. Om du hoppar av tornet, då har du problem. Jag hade aldrig hoppat av det himlatornet. Och jag hade aldrig åkt dit. Helt ärligt. Nej, jag orkar inte mer. Nej. Ni får det så bra. Jag klarar inte detta.